Det finns ett band som heter Fishbone som har en far, en frontman som heter Angelo Dr. Mad Vibe Moore. Alltså, det här med Dr. Mad Vibe passar ju inte så bra ihop med Angelo. Jag förstår inte riktigt vad han har tänkt med sitt namn. Nej, jag förstår inte vad han har tänkt där. Men det du är säker på att han inte blev stämd för sitt nickname? Nej, det var faktiskt för något annat. Ja, okej. Okay. För vad blev han stämd för? Men det kan vara så att han hela ens uppfick så alla skallar för Hallå, Angelo! Han bara, fan jag måste hitta på ett coolt nickname. Precis, Dr. Mad Vibe. Det är jobbigt när han kom till, när det blir så här återträffar med gamla gymnasieklassen och alla. Han är ju känd för som Dr. Mad Vibe hos sin publik. Men när han kom till gymnasiet igen, alla bara Angelo. Alltså faller han in i sina gamla vanor. Ja. En liten tönt som måste släppa hela rockmyten. Han blir Angelo igen. Ja, jobbigt. Mm. Skitjobbigt. Så där är det för mig också när vi har klassåterträff. Då är ju inte den här coola rock'n'roll-killen längre. Utan det är ju Daniel. Daniel! Men det är nästan så att du... Nu när du bor i Stockholm så är du ju Daniel. Jag vet. Det är kanske tvärtom. Ja. När vi har klassåterträff så måste jag släppa den här metrosexuella Daniel-grejen och bli en redig norrlänning igen. Hugga, när du får ut och hugga lite ved just före återträffen. Ja, exakt. Vi har faktiskt återträff i sommar. Ja, med vem då? Nian, 20 år sedan. Mm. Mm. Så fan. Crazy. Är det någon som har ordnat eller är det någon så här? Jo. Ja, okej. Okay. Ah, ja, skitsamma. Det var inte det vi skulle prata om. Nej, den här Angelo. Han gjorde en stage dive och landade på huvudet på en tjej. Och tjejen kom från New Jersey, om det är intressant. Nej, inte du. Och då stämde hon han. Och han has been awarded $1.4 million for compensatory and punitive damages. Alltså USA är ju ett konstigt land. När det gäller stämningar. $1.4 million. Det är mycket. Så ont kan hon inte ha fått. Nej, alltså om hon inte blev CP eller någonting. Ja, men exakt. Om hon är rullstolsbunden resten av livet så möjligtvis, men ändå. It's all crazy. Ja, men... jag fattar inte. Den här... Angelo! Det känns som att... Han måste ju ändå ha gjort det här för, alltså stage dive. Och Fishbone är säkert, det är inget, säkert inget jazzband, utan det är någon sorts hoppa musik. Så att om hon gick på konserten, det kan ju vara så att hon följde med en kompis och hon hatar bandet, men troligtvis så gillar hon ju bandet. Och gillar sån musik. Hon kanske till och med var uppe på stage dive själv. Nu tycker jag att du gör vissa antaganden, men okej. Okay. Ja, men det kan ju vara så. Men, ja. Men det, som jag sa, det kan också vara att hon har hatat bandet och följer bara med en kompis för att hon hade ingen att gå med, hennes kompis. Men om det skulle vara så att hon gillar bandet och är med och hoppar i publiken och sånt där, då får man ju nästan... Kanske inte räkna med att få en Angelo på huvudet när man går på konsert, men det är ju inte, om man är hoppa får man ju ta lite crap. Jo, det är väl förvisso så att på rockkonserter så är det ju inte ovanligt med stage dives och slush pits, eller vad säger, vad heter det? Mosh pit. Och sådär. Så att det man skulle ju inte bli jätteförvånad om sångaren i ett band stage dive. Men å andra sidan så kan jag väl tycka att man kan ju inte gå på en konsert och så räkna med att någon ska hoppa på huvudet. Och tycka att ja, jag kom ju ändå hit och skulle lyssna på bandet, så att, ja, då får jag ju ta att någon hoppar med på huvudet. Du kanske inte kan räkna med det, men jag tycker ändå att det är en risk som du får ta när du går på en hardcore-spelning. Eller få tänder utslagna. Om du ska hoppa i morspitten och om du ska göra stage dive själv,
då får du räkna med, eller inte räkna med, men det finns ju en risk slash chans att du blir invalid resten av livet. Ja. I alla fall utslagna tänder eller ett öga utpekat, utpetat. Men tänk du så när du går på konsert? Nu ska jag gå på konsert. Det kan ju hända att jag kommer hem utan tänder. Nej. Men i New Jersey, då tyckte jag, då får man fan räkna med det. Ja, men typ. Nej, men fast du kanske inte skulle stämma för 1,4 miljoner. Fast nej, bara, hade du chansen att göra det? Ja. Nej. Man skulle ha lite dåligt samvete. Ja. Man kunde en t-shirt. Om det vore Metallica. Om det var Lars Ulrich som kastade ut en trumpinne och jag fick den i ögat så jag blev blind, då jävlar. Då är det 1,4 miljoner. Eller att dollars. Han eller att han dö. Ja, dödsstraff. Ja. Ulrich. Mm. Vad skulle du hellre ta, 1,4 miljoner dollar eller att Lars Ulrich dog? Oh, alltså 1,4 miljoner, det är ju bara jag som får nöja av det. Men om Lars Ulrich dör på hela världen. Ja, du skulle ju bli som en hjälte. Ja, och då kanske jag kan sätta upp så här en, vad heter det, Kickstarter. För att bygga upp mitt öga. Och så skriver jag att det var jag som mördade Lars Ulrich. Och då får jag massa pengar. Så jag kanske vinner på det. Jag kan få mer än 1,4 miljoner. Mm. Tänker så. Kan utnyttja ditt nya kändisskap som Lars Ulrichs baneman. Ja. Mm. Jag kanske ska följa med på den här Metallica-konserten du ska gå på i sommar. Ja. Och precis. Och hålla upp ögon. Jo, hoppa där. Ulrich, Ulrich. Ulrich. Ja. Eller så gör du helt enkelt som Tobbe och fångar den med bruna ögat. Ja. Det blir nog så istället. Mm. Det är bara härligt. Ja. Som Klaus Christian brukar säga. Ja. Eller Angelo. Angelo. Okej, okay, vi är klara med den här. Ja, jag tror att Fishbone är klara för den här gången. Vi kanske borde lyssna på Fishbone och se om det är hardcore eller om det är jazz. Ja. Det skulle vara roligt med stage dive på en jazzkonsert. Den avslutande turnén, eller vad ska jag säga. Österrike-turnén. Vad säger du? Österrike-turnén. Ja, Österrike-turnén. Och det är en Sammy Klaus Classic. Innan du säger någonting om smaken, så jag gissar på att den kommer smaka ganska blaskigt. Du har tyvärr helt fel. Alltså, oj, det här blir en chock. Ja, det här var en chock för mig också. Jag kan berätta lite grann om den först. Det är en 14% stark öl. Och sate. Så den är stark till helvete. Den är tillagad, eller vad heter det? Brewed. Tillverkad. Fast brewed. Bryggd kanske heter. Bryggd, ja. Mm. Den är bryggd endast en gång per år. Och det är på den 6 december. Och jag googlade lite grann på Sammy Klaus. Det är visst jultomte. Santa Claus. Mm. Sammy Klaus. Okej, okay, så det är en julöl från Österrike med andra ord. Ja, exakt. Och den är lagrad 10 månader före de fixar den på flaska. Och det här var förr så var det världens starkaste lager. Okay. Men det är inte det längre. Det var därför Joel sa, oh, den här, men han har ju testat den här. Så han sa, ja, den här var ju, det är ju världens starkaste lager. Eller ja, det var det för. Mm. Jag kollar upp det nu, det är inte. Men ingen blaskighet alls. Den är väldigt, den är rund i smaken. Nästan lite cola-aktig. Ja. Och ja, den, inte alls som de andra. Vilken musik skulle du säga att den där passar till? Oh, doom-metal. Doom-metal, minsann. I vintermörkret. Yep. Styrkan. Jaha, men hur är det med styrkan då? Känns det som att den slår igenom? Alltså, smakar det spritigt, eller? Nu var det länge sedan jag drack en Norrlands dynamit, gulddynamit. Men nej, men det känns som att de var mycket spritigare än vad den här var. Och de var ju på 7,5 eller sånt där. Ja. Men det är ju så ful, det känns som att där har de, ja, typ blandat i finkel. Ja, det här är ju en fin öl, tror jag.
Men den, ja, kanske möjligt lite spritig i långt bak i eftersmaken där, men inte alls att man tycker att det förstör ölen. Grymt. Så att vi får väl se mot slutet av avsnittet när du drucker den där. Om du får sluddra. Jo du. Och springnaken. Ja, men det ser som tur är inte lyssnarna. Jaha, själv så dricker jag en Dead Pony Club från Brewdog. Mm. Som kommer i burk på Systembolaget. Och jag drack faktiskt en sån här i helgen. Så nu tar jag en till, för den var så jävla god helt enkelt. Det är en Californian Pale Ale kallar de det. Det är, det verkar innebära att den är väldigt fräsch. Den är inte så här pale ale, alltså India pale ale är ju väldigt bäsk, liksom humlig. Mm. Men den här är mycket fräschare, mer så här, ja, nästan som lite lime toner. Mm. Så väldigt lätt, men samtidigt, ja, men den smakar ändå mycket mer än en vanlig lager. Eller mycket, men mer än en vanlig lager. Påminner lite grann om Brooklyn. Mm, okej. Okay. Fast mer, lite lättare. Så det här känns som en perfekt sommaröl. Jag tror att jag kommer dricka mycket den här i sommar. Det blir strålande. Och dessutom så är den bara 3,8%. Ja, men det är bra. Så man behöver inte pissa full heller. Mm. Så det kommer, det är lite, vi har lite olika styrka, jag och du. Och då brukar det vara jag som dricker de svaga ölerna. Jo, exakt. Det här avsnittet kan bli vad som helst. Ja, jag gjorde en premiärgrej som vi kan ta upp nu när vi pratar om öl och sånt. Ja. Jag beställde, testat beställa öl på Systembolagets hemsida. Mm. All right. Det var faktiskt en angelägen upplevelse. Angelägen, inte angenäm. Angenäm. När rör den redan? Det är mitt. Du skrev bara in ditt personnummer brrp, och ditt namn, och så sen gjorde du en användare. Okej. Okay. Sen så fick du välja. Det fanns hemkörning också, men jag gjorde inte. Jag tog till mitt närmaste systembolag. Fanns det hembränning? Nej, tyvärr. Ja, dåligt. Mm. Där har de lite produktutveckling. Ja, faktiskt. Och jag beställde Karlholmen. Karlholmen, men vadå? Mm. Den finns ju ordinarie. Eller var det någon special Karlholmen? Det finns ingen Karlholmen på mitt system. Nej, just det. Alltså Södersystemen, de är inriktade på viner. Så jag köpte dubbel IPA, ale, stout och vanlig IPA från Karlholmen. All right. Två stycken av varje. Ja, man kan beställa så lite. Man kan beställa en. På vissa. För att jag beställde, hitta Fuller's Wild River. Och då var man tvungen att beställa 8 stycken. Okay. Det var 8 stycken eller 12 stycken på de större. Men sen så var det vissa kunde man beställa bara en eller två. Det skulle ta 8 arbetsdagar. Och då skickar de ett sms eller ett mail när de kom. Så man kommer gå och hämta ut dem. Okej, okay, så du har inte fått dem än? Nej. Right. Sen hittade jag lite andra som jag ska beställa också, som jag hittade i, som jag drack i England. Men hur hittar man det som man vill ha då? Måste man skriva in eller ha de hela sortimentet man får söka på? Alltså det är ju som att alltså när du... Eller kanske ha det även på vanliga sajten. Alltså, ja, just det. Ja, det är bara att söka som vanligt. Men tänk om jag skulle vilja beställa något som är helt obskyrt. Jag vill ha en jättekonstigt vin från Chile. Ja, det har jag inte jag kollat upp. Men när vi var i New York så kollade Benne upp. Eller efter vi var i New York så kollade Benny upp om man skulle beställa blåbärsölen. Ja, blåbärsölen. Mm. Och då var man tvungen att beställa typ en hel Esipal. Så då, men då sa jag så här, vad fan. Men då kan man dricka blåbärsöl. Ja, utav helvete. Yes. Men det blir ju någon gång att man får beställa, så får man dela med någon. Ja. Men det, de har ju så här skyldighet att kunna beställa vad som helst. Men... Jo, det är väl så. Men jag bara funderar hur man hittar det då. Alltså, kan man, alltså han gick in på systemet och frågade
om just den ölen. Och det, han visste vad det var för bryggeri och vad ölen hette. Då kollar de upp det. Bara, ja, men vi kan beställa den. Ja. Blablabla. Om du tar en Esipal. Och så såg jag där Panic at the Disco announces gospel tour. Så bara, ska du göra en gospelturnering, tänkte jag. Då tänkte jag, turnering, då tänkte jag så med slutspel och utslagsmatcher. Ja. Ja, bra. Mm. Så att du har ungefär som, du vet... Så här. Det blir ungefär som körslag. Ja, det var det jag menade. TV4, fredagsunderhållning. Ja. De ska alltså göra körspelsturnering. Det ser man. Jaha. Det var ju lite oväntat. Och då tänkte jag så här, gospelturnering. Vilket annat band borde kunna göra en gospelturnering? Man kan ju inte kalla det en turné, så man förstår vad vi menar. Vadå? Jag tänkte att det är en turnering. Vad säger jag? Turnering. Säger jag det? Ja! Alltså, ingen mer Santa Claus för dig. Det hör jag inte. Gospelturné. Ja, då så, bra. Då är jag med på vad du menar. Vad fan. Ja, jag är ju lite trött. Jag var ju, jag sov bara 3-4 timmar i söndags för min tand. Ja, tanden. Har jag inte riktigt återhämtat den. Okej, den här turneringen. Nej, den här turnén var ju inte alls en gospel turné. Utan det var ju bara en singel som hette gospel, eller en skiva som hette gospel. Eller hur var this det? This is Gospel är deras singel från senaste skivan. Ja, okej. Just det. Och då tänkte jag, ja men ändå. Vilket band skulle man vilja sticka ut på en turné där de spelar alla sina låtar i en helt annan musik? Stil. Som ungefär Megadeth skulle få ut och spela alla sina låtar som gospel. Eller jazz. Mm. Jag tänkte, jag var 17. Vad kan man hitta på för roligt? Ja, alltså jag tänker att Didn't Your Escape Plan skulle ju faktiskt passa hyfsat som någon slags jazz. Mm. Om man tog bort allt det tunga därifrån så skulle det nog bli lite jazzigt. Faktiskt. Man bara odista gitarrerna och drar ner tempot till hälften typ. Precis. Det skulle kunna vara en intressant spelning. Även om jag inte så mycket för jazz. Ja, jag ska vara bra. Nej, det tror du fel. Jazz kan aldrig vara bra. Va? Och fan, jo men jazz kan vara bra om man vill ha hissmusik. Mm, exakt. Inte att lyssna på. Nej, och det är mer... funk gillar jag inte. Usch, det är dåligt. Ja, det är väl det sämsta. Det är bara det sämsta. Ja. Men... vad kan vi hitta mer för intressanta kombinationer? Vänta nu. Okej, nej. Ja. Jo, jag tänkte så här. Sån här 1920, det kanske är supergammal sunkjazz eller typ så dansjazz eller vad det heter. Vet du vad jag menar? Ja, men jag förstår vad du menar. Ja. Typ sån fast Bad Religion. För Bad Religion, alltså du har ganska alltså det är ju den, det är ingen speciell musik, utan det är bara 3-4 ackord och det är raka låtar. Ja, och du kan bygga om den musiken. När du har ganska raka låtar så kan du bygga om den ganska mycket. Mm. Men frågan är, skulle man känna igen låtarna då överhuvudtaget om man börjar liksom ändra takter och lägga till lite fills och så här? Du har... Eftersom den är så rak och hyfsat generisk. Ja, men jo, men du får ju bygga om kanske någon alltså behöver inte köra. Du drar ner tempot och så gör du 3 takt kanske av låtarna istället och sådär. Ja. Det är det jag kan tänka mig skulle vara succé. Överlag så tycker jag typ när man gör om musik ganska ordentligt som covers. Om du gör en cover som är det finns ju en Smashing Teen Spirit cover som är så en tjej som spelar piano och sjung. Ja, jag såg den häromdagen. Va? Är det en ny låt? Ja, en tjej som körde... vad heter den?
Box. Jaha, nej, jag menar Smash Like Teen Spirit. Ja, Smash Like, okej. Det är en gammal cover. Ja, okej. Mm. Men det är piano och sång bara. Mm, och just det. Det är ju helt bra. Jo, nej, men det kan vara bra. Men jag tänker man skulle kunna ta det från andra hållet också. Jag tänker mig till exempel First Aid Kit i hardcore. Man kan göra all musik bättre med hardcore. För First Aid Kit, ja, det är ju någon slags soft country, singer-songwriter-aktigt. Som har ändå sköna melodier så där. Alltså, göra det jävligt hårt och snabbt. Mm. Ja. Om det går att behålla liksom den melodiösa delen i det. Mm. Jag har inte hört så mycket First Aid Kit. Nej, men tänk. Jag tror jag vet ungefär hur det låter. Ja, nej, men det, då har vi, det ska allt. Jag tycker alltid, eller vi kanske kan gå med på att allting ska göras helt åt annat håll för att det ska bli bra covers. Verkligen. Eller, ja. Det var ju som i mitt gamla band så körde vi ju E-Types Russian Lullaby i punkrock. Och det är också så här, ja, men det blir ju någonting helt annat. Mm. Så då är det okej. Okay. Men att köra en Bad Religion cover när man spelar nästan Bad Religion musik, det känns ju skittråkigt. Nej, det går inte. Då ska man dö. Nu ska vi spela! Jag har ett nytt band som jag har kommit över från min gode vän Jesper. Som heter Destrage. Jag vet inte om det betyder något i namnet eller om det bara är någon sammanfogning av destroy och montage eller något annat. Destrage kanske, jag vet inte. Är det Strages nya band? Det kan vara Strage som är involverad, eller de har bara inspirerats av Strage, ja, i namnsättningen i alla fall. Alla har så stora glasögon. Nej, men de är udda, konstiga, lite, ja, jag vet inte vad man ska jämföra det med riktigt. Alla låtar är ganska olika varann, så man, det är svårt att säga att det är sammanhållet liksom, att de har den här stilen. Vissa är hårda med skriksång, vissa är mer komplexa, progressiva med ljussång, eller vad ska jag säga. Så att, men den här som jag tänkte vi skulle lyssna på, som heter Where the Things Have No Color, tycker jag är den bästa på det här albumet som kom här. Okej. 2014. Den, framförallt har den en magisk refräng. Baklänges gitarr. Baklänges gitarr, ja. Alltid jo, den är ganska, bra. Den är ganska lång låt och den är väl kanske inte så kommit igång så snabbt. Mm. Det här med att låtarna är ganska olika, är lite som Beatles, typ sån musik. Alltså de kunde göra, The Doors var ju samma sak på den tiden. Alltså, det var ju helt olika låtarna. Mm. Vissa. Jag tror att det här har mest med att göra att de är rätt progressiva. De vill liksom testa nya grejer och vara i utkanten av det som är bekvämt. Så vissa låtar blir inte bra. Ah, okay. De blir bara konstiga. Ah, ja. Så att jag gillar väl kanske de som håller sig lite närmare mitt fåran, som blir mer melodiska. Mm. Lite stämsång. Aldrig fel. Kände du magiken? I refrängen? Nej.
Inte så här superdirekt magi. Åh herregud, det är sån otrolig magi. Ja, fick du magi direkt? Ja men det är ju magi. Ja, jag vet inte, men första lyssningen. Jo, jag tror att jag hajar till. Okej. Okay. På den. Men den växer också. Ja. Men du har väl lite problem med den här typen av sång? Jag satt just och funderade på sången. Jag ska se refrängen här. Nu kommer giken. Sången är som en, det är som en blandning av flera olika sångstilar, känner jag. Jag vet, ja, det kan hålla med. Det är väldigt svårt att sätta den. Ja, det är så, både den här ljusa lite, men ändå lite raspigt. Ja, exakt. Det är så här, ibland så är det lite så här postgrunge-sång nästan. Tänker du? Ja. Alltså det var då Nickelback-aktigt. Nej, inte Nickelback. Men alltså allt. Det finns ju allt från Bush till Silverchair, Takida, vad fan, alla de där. Ja, men de tycker jag sjunger mycket mer så här bredbent och längre bak i halsen. Jo, men det är lite sån grej. Det är som alltså, att just den där, det här långt ner i halsen, skorret, Kurt Cobain, raspigheten. Ja, jag förstår vad du menar. Men jag håller inte med om att han har det. Eller att jag associerar inte till det. Men jag gillar att de har den här sköna melodiska som är liksom trallvänligt. Jo, allting men är ju trallvänligt. I bakgrunden så är det ändå ganska komplicerade rytmer. Som är så stoppiga liksom, som inte bara kör raka fyror liksom. Nej, trumkompet med. Precis. Men sen är det också där riffet som var nyss. Nu är det nog solo, men alltså det som var före där. Det är ju så ändå, även om det kanske är, det är så mitt emellan typ så här avancerat och typ vanligt standardriff. Ja, men jag håller med. Och det är just det jag gillar med den här låten, att den är, det här är väl deras, den som jag kan känna är nästan mest mainstream utav låtarna på skivan. Är den mest mainstream? Ja. Allt annat är lite mer urflippat, och då kan det bli lite svårt att ta till sig. Just det. Jag kan tänka mig att andra uppskattar det mer då, om man är inne på sånt. Vi tar en liten tease på det här också. Vad tycker du om låttitlarna på den här skivan? Ja. Den enda som jag egentligen har reagerat på titeln är den här G.O.D. Okej. Okay. Alltså God, fast no, särskrivet med punkter. Mm. Den det tycker jag, det fastna. Att ja, okej, okay, det var lite udda. Mm. Men som den här låten som heter Where the Things Have No Color, den är, det är bara ord. Det är för många ord som är för vanliga för att det ska fastna. Fast han sjunger faktiskt det. Han sjunger faktiskt, det är, men inte i refrängen. Nej. Så då kan man ju komma det, ihåg det lite lättare. Ja, det tycker jag den fick en lite plus av, att de inte tog från refrängen utan tog det från En bryggan. Ja, exakt. Och, ja. Ja, vad tyckte du om låttitlarna på den här skivan? G.O.D. gillar ju. Destroy, Create, Transform, Sublimate gillar jag. Where the Things Have No Color, helt okej. Okay. Are You Kidding Me? No. Ja. Ja, men den är också lite kul. Mm. Before, After and All Around, det var bra. Mm-hmm. Water Park Bachelorette, det är direkt så här. Ah, nu var det där som vi pratade om i förra avsnittet. Helikopter. Waterpark Bachelor. Man bara, va?
Det är som, ja, det är lite för konkret. Ja, eller? Exakt, för mycket så här konstiga ord. Men vardags typ. Ja. My green neighbor. Nej, tack. Piranha, ja, det känns som någon jävla svärdmetall. Jo, lite. Ja. Sen sista låten, det var intressant. Sträck, mellanslag, inom parentes, obedience. Ja, det är världens konstigaste. Ja, det var den gillade jag också. Titel. Ja, du gillar den det mesta här ändå. För, alltså, ja. Horse, rifles and coke. Eller hosts. Hosts. Hosts, rifles and coke. Ja. Jag vet inte, coke. Det var för vardags för mig. Ja. Jo, det kan jag hålla med om också. Mm, och då kommer vi direkt in på nästa ämne. Mm. Vad är och vad gör ett bra låtnamn? Precis. Och där, som jag var inne på lite grann, så gillar ju jag om låtnamnet framgår i låten. Då blir det mycket lättare att komma ihåg det sen om jag kan sjunga det. Ja, men den där låten som var la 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 la. Ja, just det. Where the colors have no name. Ja. Eller vad det nu var. Ja, men, som till exempel, nu vet inte jag hur det, jag tror inte det är så, men Bon Jovi, Shut Through the Heart. Den heter ju inte Shut Through the Heart. Den heter... Nej, men det är ju så de börjar. Vad heter den då? Jag vet inte. You give love a bad name. Ja, det sjunger ju också. Men alla, tänk, om man säger så här, åh, kör Shut Through the Heart. Ja, jo, absolut. Då vet man vilken det är. Det är det man tänkt på. Jo. Så är det ju. Jo, men Bon Jovi, det är ju någon av hans stora låtar som är så. Som har ett namn som man inte faktiskt sjunger. Nej, kanske inte. Jag kanske bara ljög. Kolla topphitsen nu. My life, living on a prayer. You give love a bad name. Wanted dead or alive. Det är bara, ja, det är bara sådana som är verkligen. Jag har ju faktiskt power-referänger. Jag har ju faktiskt tre dåliga exempel. Och då är det faktiskt Bon Jovi ett av. Men ja, vilken då? Och det är Let It Rock. Ja, det låter som heter så. Ja. Oh, gud vad dåligt. Ja, det hör jag. Ja, det var faktiskt värdelöst. De... Det var både tantigt och alldeles för allmängiltigt. Ja, exakt. Det är som... Let It Rock. Vad heter de från Norge? R-O-C-K. Rockin' ja. Music. Shaboom. Shaboom! Vad heter den låten? Heter den R.O.C.K.? Ja, R.O.C.K. heter den. Shaboom. Finns det på Spotify? Nej, du, det är inget band jag någonsin har sökt på. Nej, det finns något som heter Shaboom, men jag vet inte om det är dem. Jag tror inte. De hade Mecca-funk som hände. Nej, Mecca-funk. Nej, det här är någon. Nej, de... Nej. Eller de kanske stavar på något annat sätt. Sha, mellanslag, boom. Men däremot R.O.C.K., H-O-C-K-E-I hockey. Den vinner ju lätt över R-O-C-K på stav, att stava. Ja, men det är bara för att den är kult. Den är bra. Har du hört miditrummorna på den? Nej. Har du tänkt på dem när jag hör den? Det är typ miditrummor hela tiden. Och det är så här drrrt, drrrt, typ hela tiden. Men de är så lågt volym så man hör dem aldrig. Shaboom fanns på Spotify, men det är bara sha mellan, alltså streck, boom. Men heter den R.O? Ja, R.O.C.K. Ja. Just det. Ja, nej men Let It Rock, det var inte bra, det är inte okej. Nej. Sen har jag två andra dåliga exempel. Och det är Dark Wings. Ja, varför är den så dålig? Det har du ju. Det är värsta så här. Åh, nu ska vi spela rollspel. Har du 313 med dig? Ja. Jag har också skivan Dark Wings. Det kommer... Nej. Jag tänker att det är mer lite så här gothigt. Ja, men gothigt är ju... Det är inte bättre, nej. I och för sig. Det är också så här. Ja, det är också lite rollspels vibbar på det. Jo. Nej. Dark Wings, det går helt bort. Det går helt bort. Och sen Everything We Had. Ja, jo, men det är så också så här bara tråkigt. Ja. Så det är mina tre exempel. Helt fantasilöst. Ja.
Dark Wings, såhär, någon som försöker vara cool men det blir helt töntigt. Let It Rock, som är bara vanlig shaboom standard rock. Och Everything We Had, ja, han sjöng Everything We Had i refrängen. Ja, det är mina... Jag har ju mina dåliga exempel är ju mer ur så här sök- och marknadssynpunkt. Som jag har bandet Machine Supremacy, som för övrigt har ett bandnamn som är omöjligt att veta hur man ska stava eller säga till någon. Det är nästan som de här, det här tv-spelsfilmgrejen Machinima. Ja, men jag tror att de har det därifrån. Aha, okej. Machina. Ja, i alla fall. De har en låt som heter Indiscriminate Murder is Counterproductive. Yes. Det är ju helt omöjligt att komma ihåg. Och det är inte så att de sjunger det heller i låten eller något. Så att det är bara, ja, men den där som hade ett långt namn med något med Inscrimate. Ja, du vet den låten. Men är det så att, har du läst låttexten? Har du någonting med? Ja. Har du någonting med? Absolut. Jo, okay. det handlar om att spela tv-spel där man ska göra någonting, uppdrag, men man skiter i det för det är roligare att bara döda alla. Ah, okej. Okay. Men gör de bara tv-spelslåtar typ? Nej, inte bara, men jag skulle säga att åtminstone hälften av låtarna handlar om tv-spel på ett eller annat sätt. Okej. Okay. Och så ett annat dåligt exempel jag hade, det var faktiskt Randy, som jag annars är ett favoritband, men de har en låt som heter Little to Lose. Jag har en teori varför du har med det där. Ja, för grejen är att hela låten handlar ju om att we have so little to lose. Så att man tänker att det, ja, det är ju det låten heter. Men då har de stavar det Little Toulouse som den franska staden Toulouse. Ja, och det var min teori också, varför du hade med som dålig. Ja, för att det, när jag första gången laddade hem det här illegalt på MP3 när jag gick på universitetet. Har du laddat ner låtar illegalt? Det här var 20 år sedan. Ja, preskriberingstiden är 10 år, så, att ja, det, så. Det är väl lugnt. Jag kommer undan. Annars hade jag sagt upp bekantskap direkt. Tur att jag klarar mig. Kan inte vara kompis med en kriminell. En kriminell. Nej, men då var jag helt övertygad om att, ja, men det var felstavat. Någon hade varit rolig på den här rippen de hade gjort. Så att jag typ stavade om den och så bara, nähä, den ska heta så. Mm. Ja, jag tycker det är lite finurligt och roligt. Men jag tycker att det är töntigt. Nej, jag tyckte det var bra. Och när var det här var? När kom den skivan? Har du någon koll på det? Nej, slutet av 90, 98. För jag har också en liten teori här. Little Toulouse. För att när man sökt på Randy, man hörde den någonstans, någon, den här låten Little Toulouse, och så söker på Spotify eller på internet. Mm. Randy, Little Toulouse, typ. Mm. Men förr så gjorde man inte det, utan då köpte man skivan och då stod det Little Toulouse. Jaha, det är så den stavas. Man sökte ju aldrig efter någonting. Nej, då. Nej, man tänkte kanske inte på marknads, alltså sökvänligheten på det sättet då. Nej, exakt, som man kanske måste göra nu. Fast det verkar ju ingen göra nu heller, för alla har ju värdelösa namn. Ja. Everything We Had. Ja, exakt. Let's Rock och Dark Wings. men däremot, det är ändå så här, okej, du visste att den heter Rand, att de heter Randy. Du börjar söka på Randy och så hittar du det ändå. Ja, fast Randy är också, ja, jo, kanske, men då är det så här, måste man söka på Randy Band. Det är samma som den här Fishbone som vi pratade om tidigare. Mm. Det är också så att Fishbone, det går inte att söka på det. Men man måste söka på Fishbone Band och hoppas på att man hittar dem. Men är det så jäkla, alltså, det första man skriver in när man ska söka någonting på internet i valfri sökmotor eller på Spotify. På Spotify så är det bara musik, men om du skriver Randy, då måste man ändå förstå, okej, Randy, om du inte är typ 10 år, fattar inte för Randy är på engelska. Mm. Randy Music eller Randy Band. Jo, men jag tycker att egentligen så ska man ju, är det ju bättre att döpa sig något som är så unikt så att du inte behöver ens, ja, visst är det så, fundera på det. Ja. Men nu är Randy från typ 90. Bandnamnet är ju från
för, in, jo, för internet tyckte, typ. De tyckte också säkert att de var jätteroliga, för de kom på det namnet när de var 15. Ja, exakt. Hade lärt sig ett coolt engelskt ord. Mm. Hade du något mer, eller var det bara de två? Ja, det var de två som jag hade som var dåliga. Mm. Däremot så hade jag några som är exempel på sånt som jag tycker är bra. Mm. Och då hade jag Setting Fire to Sleeping Giants med Dillinger Escape Plan. För att den sticker ut. Och alltså bara namnet, nej, alltså låtnamnet. Låtnamnet sticker ut. Ja, låten tycker jag är fantastisk också, men sticker ut från Everything We Had och Let It Rock. Ja, du tänkte inte från deras vanliga låtar utan från... Nej, det vet jag inte. Nej. Om det nödvändigtvis gör, men det, om man får ju liksom en målande beskrivning. Okej, okay, man sätter eld på jättar som sover. Ja, som sover. Det är så här, fan vad konstigt. Och så får man en bild i huvudet över hur det skulle se ut. Och då kommer man ihåg namnet och tycker att det är ganska kul. Yes. Så den gillar jag, fast den är lite lång. Ja, det var det jag tänkte. Inte sjunger den, det är ett bra låtnamn, det är det. Ja, precis. I din kategori egentligen, ja. Så är det ju dåligt i min. Och det, ja, allting är så bra med det. Men sen har jag även Dog Fashion Discos, alltså det bandet som heter så. Och de har en låt som heter Rapist Eyes. För den är också rätt... dels sjunger de det i refrängen, det är bra. Och sen så är det ju sånt konstigt namn. Kort och koncist, men konsist, helt jävla konstigt. Mm. De sjunger att man, ja, någonting med att de har, någon person har rapist eyes. Ungefär som Randy som sjunger X-ray eyes. Ja. Fast rapist eyes är lite mer provocerande. Fast däremot kan jag säga, utan att ha hört Rapist Eyes, att X-ray Eyes är mycket bättre än Rapist Eyes låtmässigt. Ja, det är svårt att jämföra dem. Båda är jävligt bra. Ja. Så kan vi kort sammanfatta det. Okej. Okay. Och Randy fick även vara med på min bra-lista. Mycket Randy nu. Mycket Randy. Working Class Radio. Mm. Oh, Working Class Radio. De sjunger den bra, det är... catchy, detta kommer jag ihåg. Och ändå inte för vanligt. Yes. I och för sig så är det inte så mycket när det är radio. Det kommer jag på. Vad säger du? Nästan alla låtar som har radio i titeln är dåliga. Aha. Vadå? Nej, men det är bara en analys jag har gjort. Men vad har du något förslag? Eller kom du tomhänt till den här diskussionen? Lägg fram en världens tyngsta tes. Har du något att backa med det? Nej. Nej. Varför ska jag ha det? Jo, men jag har faktiskt tänkt på det. Men nu, fan. Jag vet att jag har gjort en lista över dåliga låtar med radio. Va? På riktigt? Jo, men inte tänkt åt den. Vadå, till det här avsnittet eller bara för att du hade lite att göra? För länge sedan. Så jävligt störd. Det har man fan lite att göra. Nej, men det var ju, vi diskuterade ju det här på bordet. Ja, okej. Okay. Jag sa att alla låtar med radio i namnet är dåliga. Mm. Nej. Och så sa Hägglund att nej, det är, alla låtar är bra. Det här känner jag faktiskt igen. Tungen att försöka bevisa varandra, och han vann väl i och för sig för att okay. Fler än vad jag hade som var bra, men jag har tänkt på det flera gånger när jag lyssnar på lyssna på radio, lyssna någon annanstans. Så fort de sjunger om radio, då är det alltid något så här: oh, I wanna be played on the radio. Eller I heard a song on the radio. Och det är alltid töntigt. Jag kan säga två. Och det är lite som med det där med din grej som du säger, att det blir för konkret. Ja, just det. Listen to the radio. Ja, men vad fan. Ingen som lyssnar på radio längre, för det första. I listen to Spotify. Ja, men radio är bra om man vill lyssna på prat. P1 och P2, det är bra. Play this song on the radio. Ja, det är NoFX. Ja, det är det faktiskt. Ja, och det jag tänkte säga, det är ju faktiskt en bra låt. Ja, okej då. Fan, jag får ge mig. Och finns bra låtar också. Radio Friendly Unit Shifter. Nirvana. Jaha.
som våran podcast är döpt efter. Mm. Tur att jag vet det. Den är bra. Det är säkert, den låten har jag säkert hört, men jag har inte lagt den på minne att den heter så. Okej. Okay. Ja, men hade du några exempel på bra låtnamn då? Mm, det har jag. Och jag har, när jag satt och gjorde min lista här så upptäckte jag en grej. Att jag gillar ju inte texter som är roliga. Mm. Däremot så kan jag gilla en ett låtnamn som är roligt. Har jag upptäckt. Mm. Okej. Och då finns, då har jag några exempel. Chiodos. Is it progression if a cannibal uses a fork? Frågetecken. Mm. Den är ju, det är lite så här, ja, fiffigt. Ja, det är lite fiffigt. Och, men de har ju snott det från någon bok eller något sånt där. Men det är inte, ja, det är inte exakt rakt av. Men så. No hardcore dancing in the living room. Det är som så här, ja, det är roligt. Ja, det är lite roligt. Ja, men om man ska skriva din text så skulle jag ju hata det. Ja, men det jag tänker också, det blir inte lite töntigt att det är lite för konkret också och sådär. Dels är det lite lustigt och dels är det väldigt så här. Ja, fast jag vet inte just. Dansa i vardagsrummet. Mm, fast just när det kom till låtna verkar inte ha någon, några skrupplar. Inga spärrar. Ja, ja. Sen har jag en annan som Four Year Strong, som jag vet inte. Jag lyssnar egentligen inte på dem. Men Men are from Mars, women are from hell. Den gillar, ja, jag. Den är lite rolig twist på. Ja. Sen har vi Adept. Svensk band. Mm. Som är lite, det är lite så här, oh, jag är 20 år, tjejen har gjort, just gjort slut. At least give me my dreams back, you negligent whore. Nej, vad heter det? Negligent whore. Den har ju sin glimt i ögat. Ja, den urartar snabbt. Ja, verkligen. Sen har vi Bring Me The Horizon. Den här gillar jag också. Det är också en lite rolig. No need for introductions. I read about girls like you on the back of toilet doors. Knappt nog lång. Nej. Men fan, det är ju halva låttexten. Jo. I titeln. Det behöver inte vara med den sådär. Det är lagom lång låttext. Ja, exakt. Vad fan. Sen Drop Dead Gorgeous. Som har även ett bra namn. Som är, för det är ju ett uttryck. Jo. She is Drop Dead Gorgeous. Mm. Men de är ett Drop Dead mellanslag, nej, komma mellanslag Gorgeous. Ja, okej. Okay. Mm. Så det är också lite fyndigt. Det är lite fyndigt. Jag har inte ens tänkt på. Nej. Och de har Sue Simmons, utropstecken. Watch your mouth, utropstecken. Det är som bara, what the hell? Vad är Sue Simmons? Ingen aning. Det är helt spännande. Det är någon som de inte gillar. Hon har fått sin avhyvling. Ja. Mm. Det, såna gillar jag. Och sen har jag lite mer. När vi snackar om den här G.O.D. G.O.D. Alltså G. Bara du inte gillar P.O.D. Nej. Men vad heter de nu? Degrassi, hi. Va? Stragis band. Destrage. Ja. Vad heter de nu då? My Chemical Romance. Den här Danger Days-skivan. Då har de en som heter Scarecrow. Ja. Men det är S / C / Ja, svinjobbigt. Jag fattar inte. Vad är grejen med det? Du gillar det alltså? Det gillar jag. Det är alltså rent. Alltså, de sjunger, jag tror de sjunger något om Scarecrow. Jo. Oh, men ja, det är ju mer, vad heter det? Det ser fint ut. Ja, jo, det ser ju, det sticker ut. Ja. När man ser en låtlista så. Ja, exakt. De har ju samma sak. De har ju Planetary och så vad heter det? Inte parentes utan hakparentes. Ja. Planetary hakparentes go utropstecken. Go. Ja, inom alltså de där hakparenteserna. Ja. Sen har de en låt som heter na na na. Jag tänkte komma till den. Vad gillar du na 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 då? Ja, men det, alltså allting som
stick ut. Jag tror det är det. Alltså allting som sticker ut någonting än att bara heta typ låttiteln. Eller alltså det man sjöng. I refrängen. Ja. Typ allting som inte är det är typ bra för mig. Ja. Ja, men jag kan köpa att det. Jag gillar i och för sig när man sjunger så man kan haka upp det på någonting, men det behöver inte nödvändigtvis vara liksom det som man poängterar just i refrängen. Sådär. Men det beror också på vad låten handlar om. Handlar låten om Rapist Eyes, då är det ju en bra titel. Ja. Så blir det ju perfekt, för det är en rolig låt och liksom det är en intressant låt samtidigt. Men handlar låten om You and Me in the Park, då kanske man ska ha en annan titel. Ja, det är det så. Sen vill jag lägga en liten bonusgrej här. Jag ska boosta mig själv. Du har ett bra namn som du har hittat på. The Blue Collar Army, Front the Buff EP:n. Första låten heter Bash Your Head In. Andra låten heter The Girl Versus The Snake. Den tredje heter This Is Ragnarök. Och sen gjorde vi tre stycken instrumentala. Alltså jag tog bara bort sången när jag mixade. Ja. För att göra det instrumentala. Och då döpte jag låtarna till Bash Your Head In Punktstrumental. Jag vill höra Nintendo-applåder. Sådär ja. Andra låten heter... Men jag förstår inte varför jag applåderar. Bash Your Head Instrumental. Ja, nu förstår jag. Och det är Bash Your Head In Punktstrumental. Ja. Det var roligt. Det var bra. The Girl Versus The Snake Versus The Instrumental heter den instrumentala versionen av The Girl Versus The Snake. The Girl Versus The Snake Versus The Instrumental. Aha. Och så sen This Is Ragnarök heter tredje originallåten. Den instrumentala heter This Is The Instrumental Version of This Is Ragnarök. Det var bra grejer. Det var fyndigt. Så du håller dig till att det här fyndiga får vara i titlarna. Ja, fast inte låtarna. Hoppas att ni inte hade några fyndiga textrader där. Nej, inte något. Inte något. Nej, det är nog de bästa låttitlarna jag gjort i mitt liv. Måste jag säga. Ja, nej, det var... Jag kommer på en som... Också på tal om att Destrage hade en titel som var streck, parentes och just det. Så Tool på sin Anima skiva som också är konstigt för att AE i början, så har de en låt som heter parentes, streck, parentes, mellanslag, Ions. Den är också konstig. De har även Hooker with a Penis. Ja, det är bra. Ja, den gillar du. Aha. The Eier von Satan, den är också bra. Visst är det så att det betyder enema skivan. Ja, vad skulle han eller Tool-skivan? Vad är enema? Alltså vad heter det på svenska när man stoppar in vatten i röven och får ut pop? Jaha. Lavemang. Ja, okej. Okay. Ja, det kanske är. Ja, men vi har ju lite olika ingångar på vad som är bra och dåliga låtnamn, men vi var mer överens än vad jag hade trott. Ja, faktiskt. Jag trodde vi skulle typ så här. Nej, jag hatar dig! Ska strippa varann. Va? Fast ska vi strippa för varann? Varför inte? Det är det man gör när man ska bråka. Man blir arg. I Stockholm istället för att slåss som i Norrland. Här strippar man. Exakt, du måste komma in i Stockholms känsla. Du har bott här tillräckligt länge för att veta att man strippar i ilska. Ja. Jag skulle vilja göra det nästa gång de börjar bråka med på krogen. Dra av mig kläderna direkt. Det blir intressant att se om du får mer eller mindre stryk. Beror på om jag är på, vad heter den här båten? Ja.
Patricia, ja. Då blir det inget slagsmål. Nej, då blir det bara roligt. Ja. Då får du gå in på toan. Nu ska vi spela! Men jag vet faktiskt inte riktigt hur jag hittar den här. Jag tror att det var Daniel Eriksson som la ut den på Facebook. Det är möjligt att det är det. Hur fan ska jag annars hitta den? Ja. Det är i alla fall Baby Metal, Gimme Chocolate, Ching Chong. De har också utropstecken här. Två utropstecken. Alltså, med mellanslag mellan. Ja, men Gimme Chocolate har två utan mellanslag. Ja, det är sant. Men däremot, mellanslag, visst har man ett eller tre? Utropstecken menar jag. Då har man ett eller tre. Ett eller tre, inte två. Inte två, samma med punkter. Man har punkt eller punkt, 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 ja, inte punkt, punkt. Exakt. Tack för den. Yep. Alla ni där ute som sätter punkt, punkt. Slut. Ja, eller ni ska möjligtvis sluta med det. Nej, det är för lindrig. Okej. Okay. Vi ska sätta dem i ett rum där de bara får lyssna på Metallica-låtar. Där de har tagit bort all musik. Det är bara trummorna kvar. Ja, eller så får de lyssna på Baby Metal, Gimme Chocolate. Det är fan bättre. Ska vi se? Ja, det ska vi. Japanska flickor. Ja. Och när den börjar, jag bara, satan. Ja, det är så fin riffet. Ja, det är jävligt hårt och jävligt metal. Och det här elektriska är inte heller så dumt. Nej, det är som allting som bra. Allt är bra. Och så dansen. Magisk. Ja, okej inte. Det här är också bra när jag kommer in på det här riffet. Och så när det här. Och så kom det här. Oh no. Och här blir det ju verkligen så här. Japan pop. Och så dansar de. Alltså vad är det med japaner att dansa? Men jag tycker att dansen var kul. Kul, ja. Men alltså vad är det med att alltid ska, att det alltid ska vara så? Att det måste dansas. Och så här, att det alltid ska vara tre tjejer som är typ 12 år och ska dansa likadant. Jag har inte sett tillräckligt mycket japanska grejer för att sätta mönstret. Alltså jag kan köpa till och med den där fåniga tjejsången i verserna. Men det här, om inte hade varit för refrängen, är så fantastiskt tråkig. Ja, jo, men det är ju så här gummipop. Ja. Japansk. Som verkligen bara dussin pop. Och det knappt så att liksom det tunga kommer fram. Ja, exakt. Åtminstone hade det varit lite tung refräng, så då hade jag kunnat köpa det här konceptet. Mm. Det är kul, liksom, det är helt udda. Ja. Men var de tvungna att göra Melodifestivalen refräng? Ja. Jo, men det är ju verkligen gjort för. Alltså, jo, det breda massa. Ja, exakt. Men det kan ju, det kan se det som en, det är kanske en inkörsport till bra musik. Ja, kanske. Förhoppningsvis. Det som jag tänkte, att om man säger deras dans här, den är ju extremt intensiv. Jo. Alltså efter de har kört den här låten så kan de ju, måste de ju ta en paus på 5 minuter för att orka nästa då. Ja, och den är inte så jävla avancerad heller. Dansen? Nej, den är bara intensiv. Det är så stört. Ja, men däremot, det som skulle vara intressant att veta, det är ju de här killarna som spelar musiken. Ja, musikerna, ja. Ja. Var kommer de ifrån? Ja, jag skulle tänka mig att det här är ju, de spelar ju säkert ett riktigt band. Det ska jag gissa också. Där de spelar sån här, alltså inte sån här musiken, alltså värsta musiken. Med. Det låter lite för bra för att de ska bara ha satt ihop det här för ett popband. Ja, exakt.
Nu för att det här är en studio så det är producerat och sånt där. För det är inte, det är inte live det här. Men ändå. Men jag tror att ja, det är helt nytt också där. Baby Metal, first full album available. Nu. Ja. Så kör. Det var väl, jag tror jag läste att de här tjejerna som var, som sjunger i den där, de har vunnit någon sån här talangtävling i Japan. Så det är typ, ja men, ja, okay. Idol. Ja, ja, ja. Tjejer. Som de har tagit in och liksom, ja, gör något nytt som ska slå. Okay. Så det är ju kommersiell satsning. Ja, jo, det ser man ju att det är. Man, ja. Man hör ju att det är super. Den är i alla fall 4,5 miljoner views. Så att... Ja, alltså det är inte så konstigt. För det är helt... Alltså det är ingen som har... Det är klart att man delar med det här. Liksom. Ja, det är ingen annan som har gjort något sånt här. Då. Nej, så det blir ju en grej på sociala medier. Och det är klart att det är japaner som gör det. Självklart. Det skulle kunna vara koreaner också. Ja, jo. De har ju börjat ta över nästan den här konstigaste människorna på jorden. Band som heter Fishbone. Ja. Det är frontmannen, jag gissar att det är sångaren, heter Angelo Dr. Mad Vibe Moore. Måste man uttala det? Angelo! Angelo! Det beror på hur bögig man är. Ja, exakt. Och hur mycket Santa Claus man har druckit. Ja, exakt. Det kommer vara mycket Angelo! Snart. Han hade landat på henne, på tjejen som hade Vänta. Nej, jag tror att jag får ta det här. Nej, börja om.